Joho! Pussa! Titta! Titta! Hey! Vad gör du där uppe? Putte, jag vet vad du pratade om förut. Ja, vadå? Om kärlek och så. Ja, men vad gör du där uppe? Putte! Ja? Hej! Hej! Jag träffar en tjej. Där uppe? Nej! Det här var... Ja, du förstår, jag kommer på det här, kärlek. Ja. Det behöver inte vara motigt alltid. Nej. Va? Nej, men det kan vara, det behöver inte vara svårt. Ibland är det lätt. Allt förlorar sin vikt. Man blir viktlös. Lätt som en plätt och bara flyger omkring. Ja, men vad gör du där uppe då? Jag svävar. Ja, då kan du sväva? Ja. Säg att träffa Eva. Vad jag har drömt om att vara viktlös som molnen, tyngdlös och lätt som astronauter på månen, som studsar och hoppar så långt de vill. Jag har jämt undrat, hur går det där till? Nu kan jag tricket, jag vet vad det var som fick dem att sväva precis som jag. Sen jag träffade Eva svävar jag. Sen jag träffade Eva svävar jag. Sen jag träffade Eva svävar jag mot månen och stjärnorna sträv. Förstod jag att hon var den rätta. Jag kände med en gång hur jag liksom lätta segla iväg som en rymdstation, som om Eva upphävt all gravitation. Jag visste inte var så här att man liksom lyfter när man blir kär. Sen jag träffar Eva svävar jag. Sen jag träffar Eva svävar jag. Sen jag träffar Eva svävar jag mot månen och stjärnorna sträv. Snitsjävligt. Säg att jag...